Hej! Jag heter Hannes Hultkrans och jag jobbar på Alekta. Och vi har precis genomfört en stor studie där vi har analyserat inkomsterna för alla svenskar mellan 55 och 85 år. Och med mig idag för att prata lite om den här studien har jag Staffan Ström som är pensionsekonom hos oss. Välkommen hit! Tack! Om du skulle sammanfatta den här studien, och viktigaste fynden, vad, vad har du sett? Ja, då tänker jag att det första intressanta det är att det här med pensionering det har för många gått från att vara en enskild händelse i livet till att vara en gradvis omställning till ett annat sätt att leva och en annan försörjning. Och den här gradvisa omställningen den sträcker sig för många under flera år, upp till ett decennium. Kanske. Det andra som jag tycker är intressant det är att titta på varför arbetar vi längre. Och frågar man de som arbetar uppåt 70 år och, och faktiskt en hel del längre än så, så är det inte i första hand för att man behöver göra det ekonomiska skäl, utan här är det istället sociala och psykologiska drivkrafter. Man säger att jag trivs så bra med mina arbetsuppgifter, eller jag vill vara med och bidra. Eller, jag tror att det är bra för min hälsa att fortsätta ha en fot kvar på arbetsmarknaden. Så ett väldigt bra beröm och betyg för svenska arbetsgivare? Antar jag? Absolut. Man tycker om sina arbeten. Inte alla, naturligtvis, men många gör det. Och Det är drivkraften att fortsätta. Och det, det tredje som jag tänker på det är ju att antalet jobbonärer har blivit så många fler. Det där är ett ord som jag inte känner igen. Jobbonärer, kan du förklara lite mer vad det är? för någonting? Ja, det är ju ett begrepp som vi har jobbat med sedan vi gjorde den här studien förra gången för två år sedan. Och med det menar vi alltså de som har börjat ta ut pension men samtidigt fortsätter att arbeta. Och när man både jobbar och är pensionär samtidigt då kallar vi det för jobbonärer. Och det, det vi ser i den här studien det är ju att de blir allt fler. Det, det har faktiskt ökat snabbt. Idag jobbar var tredje 68-åring, var femte 73-åring och var tionde 79-åring. Det, det, det är rätt mycket tycker jag. Så det finns alltså en stor grupp människor i Sverige som jobbar trots att de egentligen, egentligen då officiella statistiken har gått i pension. faktiskt. Varför, varför jobbar de? Mm. Det där har att göra med att vi i snabb takt blir allt äldre. Medellivslängden ökar. Men inte bara det, utan vi blir också i snabb takt piggare och friskare. Det finns studier som säger att de fysiska och kognitiva förmågorna hos 70-åringar idag, det var nivåer som man såg på 50-åringar för så lite som 20-25 år sen. I takt med att vi känner oss friska och pigga längre upp i åren så är det som sagt många som tycker att då vill jag fortsätta bidra. Kanske inte genom att arbeta heltid med samma arbetsuppgifter som förut men ändå ha en fot kvar på arbetsmarknaden. Och tittar vi... tittar Ännu längre upp i e åldrarna 75 till 84 år, där ser vi faktiskt den största ökningen av andelen jobbonärer. 80-åringar, där det är det nästan dubbelt så många som arbetar i någon utsträckning nu jämfört med när vi gjorde den här studien för bara två år sedan. Så de gör alltså framförallt för att de vill? Ja, Helt enkelt ja det är faktiskt så. Det förekommer naturligtvis några som säger att de behöver det för att klara min ekonomi. Men det kommer ganska långt ner på listan, utan det är just de här eh, psykologiska och sociala drivkrafterna som kommer främst. Okej, okay, så vi har en eh, allt större del svenskar som jobbar allt längre upp i åldrarna. Eh, men gäller det här alla i Sverige? Nej, det är klart att eh, människors liv ser väldigt olika ut och, och inte minst under den andra halvan av livet. Det finns ju såklart människor ja, som inte vill arbeta längre än vad man absolut måste och sen finns det Tyvärr en, en ganska stor andel som inte kan arbeta, framför allt av hälsoskäl. Och det kan ju inträffa ganska tidigt. Det finns ju Många som inte kan arbeta ens till det som har betraktats som en normal pensionsålder. Fram till just nu. Men vi får heller inte sätta upp hinder för dem som kan och vill fortsätta jobba. Så man är inte antingen pensionär eller arbetande längre. Men syns det här liksom i den officiella pensionsstatistiken som vi pratar om i Sverige? –när vi slänger Siffror som 65 och att Alfred blir äldre. Ja, det där är faktiskt en jättebra fråga, tycker jag. Att I många av de studier som finns, både i Sverige och utomlands så är själva definitionen på att gå i pension att man börjar ta ut den allmänna pensionen, eller den statliga pensionen. som Så om man bara tar ut 10 av sin arbetstid så att säga, i pension från allmänna pensionen så räknas man som... Pensionär. Ja, det där, just vad är definitionen, ser väldigt olika ut i olika studier. Men det man oftast missar, det är just de som både har pension och fortsätter arbeta, jobbonärerna. Och har vi en statistik som grundar sig på när man börjar ta ut sin första lilla del pension, ja, då kommer den bli missvisande menar jag. Här finns det en uppenbar risk att eh, politiker till exempel fattar beslut på fel faktaunderlag. Det finns studier som visar att det här med jobbonärer kan vara upp till tre gånger vanligare i Sverige än i övriga EU. Men det är ju ingenting som statistiken har fångat än så länge. Så här menar jag att det behövs mycket mer studier av det här slaget eh, som vi lyfter fram här nu. Vi ser mer sånt, både i Sverige och utomlands. Om man tittar på, på företagssidan av det här då? Eh... Det pratas ju väldigt mycket om kompetensbrist och att det, finns, det är svårt för folk att rekrytera personal med rätt typ av erfarenhet och kompetens och, sånt. och samtidigt verkar vi ha en enormt stor grupp, eller enormt, som en stor grupp människor som faktiskt vill arbeta men som inte gör det i lika hög grad som de skulle kunna. Så vad, vad säger du om företagssidan på det här? Det säger att här finns det en guldgruva för arbetsgivarna. Vi vet att många verksamheter har haft det tufft nu under pandemin men vi vet också att många söker med ljus och lykta efter kompetens. Och att Man jobbar rätt aktivt med rekrytering och onboarding och allt vad det kallas. Mm. Men det man ofta missar det är ju att gräva där man står. Att titta på hur kan vi kan fortsätta utveckla och få ut mesta möjliga av våra seniora medarbetare som vi redan har. För Kan man få dem att stanna ytterligare några år så är ju det oftast smartare och mycket mer kostnadseffektivt, för det här är ju medarbetare som har en extremt kort stadsträcka. De kan företagskulturen, de har nätverket inne i bolaget, de kan företagets utmaningar och kan vara inne och prestera från dag ett. Så, så en, kan man bara hitta en flexibilitet där så, så har man mycket att vinna från båda håll. omvänd rekryteringsprocess nästan, eller en rekryteringsprocess nummer två. Kanske, ja, det så. kan man väl säga. Att, att det finns också en hålla kvar-process mm. som man behöver bli medveten om eftersom vi ser i det här datan att det är så många som vill fortsätta arbeta eller skulle kunna om man får den inbjudan av sin arbetsgivare. Så nu skulle ge tre konkreta tips till hur arbetsgivare kan hantera den här större gruppen människor som faktiskt vill arbeta, vad skulle det vara? Det första skulle jag säga, det är just att ta fram en process för det här. Tänk igenom, hur vill vi förhålla oss till våra mest seniora medarbetare? Så att man har ett, ett, ett tänk runt det i företaget. Och det för oss över till punkt två och det är att inte ta för givet att någon är på väg att sluta arbeta bara genom att man tittar på personnumret så att säga. Vi vet sen andra studier att ganska många tar faktiskt illa vid sig när kollegor och chefer börjar antyda att nu är det dags för dig att snart gå hem bara för att man har fyllt 60. Det är klart att det finns de som räknar ner mot sin pensionering men det finns ganska många som känner att nu är jag på toppen av min karriär. Nu har jag mesta möjliga erfarenhet. Nu har jag alla de här åren av vabbande och ständigt karriärsökande och så bakom mig. Nu har jag en trygg livssituation och nu kan jag verkligen leverera på mitt arbete. Så mitt råd är, sätt sätta ner med din medarbetare och fråga honom eller henne hur hon ser hon eller han på sin fortsatta karriär? Och i det samtalet, då kommer vi till nummer tre. Försök vara kreativ och flexibel. För det den äldre arbetskraften frågar efter är just flexibilitet. Det är ganska få som vill fortsätta arbeta heltid med precis samma arbetsuppgifter. Utan Det man frågar efter är möjligheten att kanske kunna komma in och arbeta en eller två dagar i veckan. Att kunna arbeta under vissa säsonger under året. Eller kanske vara den som kommer in och hugger i när det är som mest arbetsbelastning på arbetsplatsen. Absolut. Och det gör ju också att lojaliteten mot arbetsgivaren blir väldigt stark. Om man kan hitta den här flexibiliteten från båda håll så kan arbetsgivaren få en medarbetare som verkligen kommer till sin rätt och kommer att ge hjärnet på jobbet. Tack, supermycket spännande att grotta i uppenbarligen. Och för er som tittar och vill grotta ännu mer här så kan ni gå in på vår hemsida där allt det här materialet finns. Där vi även har lite mer artiklar om själva fenomenet där man även kan titta på statistik som visar exempelvis hur folk jobbar längre upp i åldern i olika delar av landet. Så tack Staffan för att du var med oss idag och vi ses.